Här är jag! Hej! Gör det bra? Ska vi köra? Kom, vi ska lära oss att simma. Vi? Ska... Ja, du ska lära oss simma. Jag har ingenting med mig idag, vet du. Du får den här då. Ja, det är bra. Ta den. Okej. Äntligen höstlov igen, Kalle. Ja, nu kör vi. Jag har sett fram emot. Ja, med. Men du, jag tänkte jag skulle slippa det här den här gången. Men du ser en vinnare hos alla, är det inte så? Ja, som jag brukar säga till mina simskolebarn. Du kan mer än vad du tror. Är det så? Ja, verkligen. Och ni kommer att vara lite mer öppet nu under höstlovet. Ja, det är precis som vanligt under höstloven. Det är ett vinnande koncept. Mm. Vi kör äventyret från 9 till klockan 19. Sen självklart på tisdag, disco! Och det börjar 18.30. Mm. Så att då hoppas jag att alla kidsen kommer fullt ös och åka kana, hoppa i poolen och bara plaska hela dagen. Favorit, bläckfisken? Ja, självklart. Den är garanterat uppe från klockan 12 varje dag. Så att det är bara upp och ner, som vanligt. Och sitter man för länge blir man ju självklart nedspolad av oss. Sådana där tips hur man blir så snabb som möjligt. Ja, i rutschkanan där hade du en riktigt bra tid på slutet där. Det är mycket bra. Åk på hälarna och på skulderbladen så kör vi. Det är inte så svårt som man tror egentligen. Nej, det är bara att haka mot bröstet och upp lite med rumpan och kör. Sen var jag lite smånervös när det gällde det här 3-metershoppet. Ja, men det tycker jag du fixade riktigt bra. För att få en riktigt bra plask så är du upp med knät och ner med rumpan. Då skvätter det. Ja, så in i bängen. Badvakta varandra lite mer. Ja, det är jättenoga och det är bra att vi håller koll på varandra. Något som man verkligen ska tänka på är förlängda armen. Man ska inte sträcka fram handen till någon som behöver hjälp. Utan man har någonting emellan sig och den man räddar. Typ en livboj är mycket bra. Kalle, men om snön kommer? Kommer snön, självklart så öppnar vi upp och man får springa och rulla sig. Det är kalaskul. Kom gärna om du är vuxen på en torsdagkväll för att då är det ju aronbastu. Mm. Nice. Mycket bra!
Bubbelpoolen är ju ändå min favorit, bubbelpoolen. Ja, det är det absolut hetaste stället på hela badet. Så jag tycker att du och jag vidrar dit nu.